Tjena och välkomna till ännu en spelare av Super Mario Sunshine. I förra avsnittet så fortsatte vi med Delfin och Plaza Shine som är inte sluten. Det är några kvar, det är ungefär 16-15 tror jag. Någonstans 15-16 och vi har bara 11. Eller bara. Så vi fortsätter med Delfin och Plaza Shine helt enkelt. Så för första ska vi ta turbonasen och springer hit bort. Och vi ska till en liten ö. Ön dumma palm. Vi ska till den här ön som ligger här borta. Och vi ska spraya på en liten fågel. Som är där en guldfågel. Om det är en guldfågel, det betyder att det är en shine. Så hur klarar Mario att klättra här med den tunga eller breda palmen här nere? Han måste verkligen ha klätterskills. Vi går upp hit på palmen och ska vi börja spruta på fågeln som flyger där! Så det gick ganska snabbt och där ser vi värsta Mario in action. Fin liten vulkan som är i bakgrunden. Shit, vilken lagg. Såg ni den? Typ han guppar fram och tillbaka. Så Shine hamnar hit bort så vi... Så vi bara svävar dit helt enkelt. Eller svävar och svävar. Oh, jävlar. Försöka klara det här utan... Bra gjort. Nu ska vi se. Kan vara lite lurigt när man inte har den vanliga. Oh! Nej, det här går inte så bra alltså. Kanske borde ha den vanliga jetpacken. Men jag ska klara det här utan den här jävla jetpacken. Jag är så jävla dålig. Whoop. Men jag kommer inte bort dit. Nej, jag får hämta den här jetpacken så jag klipper lite. Så där nu har vi den vanliga jetpacken och allt kommer gå som en dans. Så här är den på den fina, långa, runda pelaren. Så hoppar vi in i shinen. Vår första shine, shine 85 och shine. Bam bam bam. Det är en till shine som är ganska lätt. Sen kommer komma två svåra shine som är riktigt sega. Men vi tar den lätta först. Vi ska ha Rocket Dasen och sväva och tjena gubbe, du ser ut som Simpson. Vi ska till den här, om ni ser där uppe. Det är ju den här stora shinen som är riktigt ful. Som är rutten, som är stekig, som är äcklig, oljig. Så vi ska helt enkelt upp och rengöra den eftersom att Mario är så snäll. Ska se om vi kommer upp till den först. Hopp. Åh, så missar jag. Men snälla Mario. Please, you can do it. Men nu är vinkeln som en bananrumpa också så man inte ser något. Och så... Super ju. Oj. Nej, vi hoppar upp här. Och så. Så, nu är vi uppe äntligen. Efter många om och men så är vi vid den här fula shinen som är riktigt röten. Kolla, det ser ut som en öppen mun där. Men det är bara kletigt så vi hjälper till och tvättar den. För den snurrar och snurrar.
Nu ska jag bli ren snart, kom igen. Och där är den ren. Som en... djuret är ren. Fattar ni? Ren och ren. Renen är ren. Var hamnar shinen nu? Just det, den hamnar här uppe. Jag kollade, jag tänkte inte på var den hamnar. Där uppe ligger den. Jag ser den liksom shina. Som en shine, en shine. Den shinar upp som en shine. Okej, jag ska sluta med det där. Så, vår andra shine. Och den shinar så fint. Den shinar och shinar och shinar och shine. Nu, mina damer och herrar, det nu kommer det två jobbiga mission. Eller, ett är inte så jobbigt egentligen, men det är en shine som är riktigt jobbig, men den kommer vi ta sist på den här, det sista vi gör på den här avsnittet. Men vi ska i alla fall hoppa på den här båten. Och om, ovanför oss här finns det en liten... liten secret. Och det är lite sån här pinball. Eller vad heter det? Pinball. Ja, jag vet inte vad det heter. Ska vi samla på röda mynt. Man kan också ha rocketnasen här. Men jag rekommenderar inte att ta rocketnasen till den här leveln. Utan ta den här vanliga för att den är så mycket lättare. Och det är riktigt buggigt här tycker jag. Vi ska samla 8 röda mynt. Standard. Ja, det är inte så mycket mer det, så vi ska bara köra igång här. Jag fattar ingenting vad som händer och det här kommer ta evigheter. Jag kommer inte ens hinna den jobbiga shinen här. I den, detta avsnitt tror jag, tyvärr. Bra gjort, Mario! Bra gjort! Nu ska vi se, nu har vi inte mycket röda mynt kvar. Yes, femte myntet. Bara 3 mynt kvar. Oh shit, Mario är crazy. Kan vi, nej, jag trodde man kunde hoppa och ta den där. Men det gick inte. Det skulle vara fusk nämligen då. Ska vi se vilka röda mynt har vi tagit nu då. Jaha, den har jag redan tagit. Och man kan inte ramla ut i den här världen. Som ni kanske såg. Mario glider med sin fina mage. Blupp. Men Mario, snälla. Hoppa upp. Jag vet inte vilka mynt vi har tagit. Yes. Ska se. Det är mynt som vi inte tagit. Och du såg inte jag vilket mer. Men. Kan man inte göra så här? Fan vad smart. Jag är ett geni, jag är Albert Einstein. Oh jävlar. Fan vad tur jag har. Sista myntet är där. Okej. Okay. Ett mynt kvar. Om jag tar det här nu. Då kommer jag skrika halleluja. Nej. Fan. Fan också, jag fastnade där. Jag kunde tagit den annars. Åh, jag kunde tagit den. Skit också. Jag kunde tagit den bakvägen, men jag vet inte om det funkar, men... varför skulle det inte? Nej. Ja! Åh, fy fan vad snyggt! Fy fan vad snyggt! Repris! Fy fan med snyggt det där var, alltså. Nu ska vi se om jag kan ta shinen här då, utan att faila. Det har jag gjort ganska många gånger i mitt liv. Faila att ta shinen och där gjorde jag det nästan. Okej, okay. Andas. Andas och ta det lugnt. Andas och ta det lugnt.
Den är ju livsjobbig. Skiten hatar den här shinen. Okej, nu tar den ut nu. Nu. Och så ska Mario... Jag är så nära på att dö. Jag är så nära på att dö. Oh shit. Oh. Förlåt. Alltså varför kan jag inte ta shine? Det är så grovt jobbig. Jag klarar inte av det här. Kom igen då. Ja. Äntligen, tack så mycket, halleluja, shine. Lille Yoshi ville ha en ananas. Så där, nu klippte jag lite eftersom att vi ska ha Yoshi. Och nu kommer den här jobbiga shine. Vi ska till den här ön som ligger här borta. Man kan ta undervägen som är mycket, mycket lättare. Den här shinen är så... grovt jobbig. Vi ska... Där vi hämtade golden... guldiga... fågeln. Så ska vi... ska vi dit till ön. Så vi kommer åka båt dit. Så jag kommer klippa lite tills båten har kommit hit. Så där nu båten kommer hit. Se om jag klarar av att hoppa hit då. Yes, okej. Okay. Nu får jag stanna kvar här. Nu är vi på båten och så ska vi vänta tills båten har kommit dit. Så där, nu har vi kommit till halvvägs av resan till målet. När vi har åkt klart med den här båten som åker iväg där, så kommer vi till den här plattformen. Och på plattformen finns det en banan som Yoshi kan sitta och spamäta. Men vi ska hoppa på den båten så... Sådär, nu kommer jag äntligen till ön och det är riktigt helvete resa som väntar sig när man åker till den här ön med Yoshi. Men vi ska spruta på Gigsmoisen och hoppa in i Secret Shinen här nere. Och den här är så jobbig att jag kommer få game over. Om jag får game over, då rage quittar jag. Om jag rage quittar jag, om jag rage quittar och jag ragear, då skrattar ni. Men, eller jag vet inte om ni skrattar. Men vi ska i alla fall hoppa på den här lillipaden. Och spruta helt enkelt. Som en båt så här. Och ta alla röda mynt. Det har gått ganska bra. Fuck, jag missar första. Men om, man kan också göra den här vägen. Att man går på den här dangervägen. Men jag kommer misslyckas för jag har inte såna bra... Åh, får jag missa? Ja, jag dog. Yay. Så, nummer 4, 8. Men vad fan? Det är fucking omöjlig. Åh! Röv. Fan också. Nej! Röv! Okej. Okay. Nu om ni märker så var jag jävligt tyst där. Men det är bara för att jag är så sjukt nära på att ramla ner. Oh yes! Jag klarade! Yes! Yes! Oh, finally! Jag var så nära på att dö. Jag har noll liv som ni ser. Och jag här får min shine. Holy crap. Finally. Shine 88 och shine. Oh. Oh shit. Jag var så tyst där bara för jag var så nervös. Nu avslutar jag avsnittet här. Men tack så mycket för att ni kollade. Så syns vi i nästa avsnitt. Så ha det gött. Hej då!